Nej, men det är ändå kul att spela. Hej Sara, hur har det gått? Sådär. Spelar du skadad eller? Ja, jag spelar skadad idag. Vad har hänt? Inga kommentarer. Nej, ja, okej. Vad var det svåraste här nu? Var det själva spelet eller koncentrationen på att det var för mycket killar runt omkring? Nej, men vi hade så himla kul så det var nog det som fick en att tappa på koncentrationen. Snygga killar är alltid trevligt, men men Toppa är snygg liksom, så självklart. Men vi hade skitkul. Hockeyspelare sägs att vara sargade men inte puckade. Vad är en kommentar till det? Nej, han är inte puckad. Det är väldigt bright och väldigt trevligt. Då får vi se hur det går i prisutdelningen sen. Ja, det får vi se. Stort tack och lycka till. Tack.